Du ska få snabbt nu. Nej, aldrig! Hallå allihopa! Idag sitter jag här med The Gibson och hon här, vet ni vem det är? Som ni ser så har vi två styckna hundhalsband här med el eller vibration. Jag vet faktiskt inte. Någonting. Reglerna är jätteenkla. Så om jag kastar den och sätter den, så kommer Evelina ta den här, trycka på plusset, så Jesper i den här lilla kärlsen får en till nivå höger. Så det är ondare. Varje gång någon missar så får de en stöt. Hon kommer vara den som är den person som plågar oss. För den här lilla fjärgkontrollen är i hennes... Mitt förvar. Ja. Vad har makten i dina händer? Hon, ja, hon har vårt liv i hennes händer i en liten fin fjärgkontroll. Vår bästa hundvinna. Ja. Både på ettan, vilken är min är ett. Okej. Okej. Så sten, sax, påse, vem som kastar den första flippen. Buff. Det. Buff. Fan! Fan, undrar om det var bra att börja. Nej, det är fan. Oh. Nej, man känner inte. Ja, du var. Så det är inte värt att trycka nu. Nej! Woo! Okej, då får jag en tvåa. Yes. Nej, jag vill inte. Helvete. Nej! Ja! Vänta. Det är fan skitjobbigt att ha koll på. Yes! Nu börjar jag bli nervös. Wow! Shit! Det var puff. Okej. Nej! Vänta. Stopp! Vi kan inte säga vänta! Vet du hur det är som att hänga dem och bara, vänta! Vänta! Jag får inte hålla koll på allting. Wow, wow, wow! Jag får inte hålla koll på allting. Oj. Ja! Nej! Sand! Alltså, shit, jag svettas så mycket. Jag svettas asmycket nu. Nej! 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 Oh! Nej! Jag behöver ett kallsvettig. Ja! Woho! Nej. Ah! Yes! Yes! Wow! Whoa, dude. Whoa. Can't bang, dude. Yes! Yes! Okej, vad står det nu? Fem. Fem. Sex. Okej. Nej. Åh, oh, men bäst. Alltså, den är fan stark nu. Du ska förlora. Nej! Jävla det är du! Alltså. Oh, det känns så sjukt hårt. Nej! Oh, shit vad det kiklas! Yes. Oh. Ja, men jag! Även vi riktigt sett den nu. Jag kan också svettas. Nej! Oh, shit vad det känns! Shit! Oh my god! Okej, okay, vi säga så här. Ska du trycka fel? Att till exempel att det är min tur att få stöd. Mor vill sätta dig, då får du en stöd. Åh oh, jävlar! Okay. Yes. Ja. Nu är det in på 9. Ja, men du har ju... Alltså, jävlar tur! Ni är inne på 10 nu. Ja, nu! Alltså, vad grov! Ja, fy fan. Alltså det kiklar så in i helvete. Nej, det satt ju!
Fy fan. Nej. Fuck vad ont det gör. Oh, hur var vi nu? Vi har 7. Jag har 10. Ja, du kommer inte skriva mer. Oh shit alltså. Nej. Fy fan vad ont det gör. Nej, jag kommer sånt och väckte så att jag kan hålla istället. Kom det något? Nej. Vad har jag gjort där? Nej, så fan. Alltså, herregud. Kom det något? Sa jag hon. Nej. Herregud, jag behöver vara nu. Alltså det är så, alltså det är, ja, snyggt. Oh! Mitt halaset, det gör skitont. Alltså så jävla lucky. Snyggt. Ja, men. Oh shit, det går upp i håret! Oj. Oh! Gud! Gud! Det är uppe i 12, du är 9. Fan! Oh! Alltså, jag är så svettig. Oh. Alltså, oh. Nej! Nej! Yes! Nej! Oh! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Nej, syn. Tug av nu. Herregud. Nej men vad? Så satan mot dig! Fan! Oh shit! Oj, det dräcklar lite. det är fan, ja. Dra mig inte. Alltså jag måste låta den väcka alltså. Ja! Gött! Tacka gud! Alltså fan! Du ska få snabbt nu. Nej! Så fan. Jag har satt den. Det har faktiskt inte mer i er. Du kommer ha ett fel. Okej, 3 fram. Alltså nej, vad läskigt. Men nu. Ska du trycka fram? Okej, jag kommer hålla nu. Ska vi sagt den stav sig den första frågan? Ja. Nu ska du få en. Wow! Shit! Fan! Det är så jävla många knappar av folk, jag blir fan i huvudet alltså. Wow! Alltså det rycker som fan nu! Jag vill inte. Ja, den är maxad nu. Åh, oh, gud! Åh, herre jävlar! Nej, det är mot höger, tyvärr. Nej, det är så. Ah, vad fan, vad säger ni? Det var, ja, men du måste förstört i alla fall. Hon ska ha. Nej, jag har inte kastat. Nej, hon har inte kastat. Jag satt, ja. Ja, visst, fine. Jag kan väl ta den här. Nu ska vi få en. Men det är ju svårt att hålla koll på allting. Ja, jag är högst. Han är lägst. Snyggt. Alltså, ifall, alltså, aha. Jag finns inte efter någonting nu. Jag vill vinna. Va? Vinna. Jag tänkte inte sätta sig i jobben. Jag får ta av det. Ja, okej då. Du säger att du bara halsen då? Ja, kolla nu. Fan! Båda ska få en smält av 16. Nej, 16. Och så kör vi. Okej. Okay. Ah, det gjorde fan bara ont. Det är ont? Ja. Det märker du. Wow, shit! Fan vad det vibrerar i armen. Sådär ja, det var bottenflip, dog, chock, color, jag glömde vad jag sa att den hette. Oavsett, hoppas ni gillar detta plågsamma eventet. Ja, det gjorde svinont. Alltså jag är dyngsur. Stackars. Du har ju bara haft kul. Ja, men sen har det varit skitjobbigt att hålla koll på alla jävla knappar som man ska trycka på vem som är vem. Mm. Sådär ja, det var bottenflip challenge, gå in på Gibsons kanal och följ han. Och som alltid, gilla klippet, dela klippet och som alltid, peace out! Sådär, det var bottenflip.
Tack.